Välkommen till det här webbinariet som handlar om vikten av analys i statistikverktyg istället för kalkylverktyg. Jag heter Gunilla Rudander och jag jobbar som produktspecialist på IBM inom SPSS. Agendan, det är att jag går kort igenom IBM SPSS och sen tänker jag gå igenom två kundcases från oss. Skillnaden mellan verktyg för statistik och kalkyl kommer jag sen fortsätta med och även göra en demonstration. Vi har delat upp våra produkter i fyra grupper. Enkätinsamling är den första delen om man vill samla in till exempel via webben eller papper. Man kan också tillverka då sina enkäter i det verktyget. Sen för att göra statistik så använder man IBM SPSS Statistics. Och här kan man göra sammanställningar och analyser och datahantering. Har man lite större datamängder och vill jobba ännu snabbare, ja då rekommenderar vi Modeler. Och sen slutligen har vi deployment för att kunna dela med sig av sina resultat, till exempel på en webbportal eller att automatisera jobben i batchkörningar. Vi erbjuder också konsulthjälp och även utbildning. Då tänkte jag börja med att gå igenom kundcases från SPSS. Och den första organisationen är en kommun som heter Nürnberg. Och de har som uppgift att förse andra kommunorganisationer med statistikuppgifter och det har de hållit på med i 100 år. Och det är viktigt att de har tillförlitliga statistikuppgifter och att det går snabbt och effektivt att få fram det här. Och det är nämligen underlaget för planeringen i kommunerna och i politiken. Och lösningen då, tack vare att SPSS lösning är kraftfull för att få in data från många håll och kunna preparera och automatisera jobben och rapporteringen, så har det gett den här kommunen möjlighet att skapa korrekta datasätt som fungerar som bra beslutsunderlag. Och lösningen kan gå långt utanför de möjligheter som ett traditionellt kalkylprogram har och det hjälper kommunen att identifiera vad man bör agera på i tid. Sen har vi en annan svensk organisation, Länsförsäkringar, som har ställt upp som referenskund till oss. Deras utmaning innan de satte igång med att använda våra verktyg, det var att de ville förstå sina kunder så pass bra så de kunde optimera sina marknadskampanjer och andra kundinteraktioner så att rätt utskick gick till rätt kund vid rätt tillfälle. Och det gjorde de genom att använda IBM SPSS analysmjukvara för att kunna analysera stora datamängder som kom från olika källor. Och de ville snabbt få fram resultat och hitta mönster. Sen fördelarna då, det var att analysarbetet som de gjorde då tidigare tog en hel vecka. Men numera tar det endast 1,5 dag. Så det har blivit mer effektivt. De fick även en bättre kvalitet på processen för deras kampanjurval så det gav 4 gånger mer tillförlitlighet när det gällde att pricka in rätt kundurval. Och så ledde det till att de gick från 2 allmänna utskick per år till 13 unika kundanpassade kampanjer per dag just för att kunna möta kunden med rätt budskap. Sen har vi ett citat här uppe också från en av användarna, Ola Gustafsson. Men många undrar, räcker det inte med ett vanligt kalkylark? Och det beror förstås på vad man ska göra. Jag själv använder kalkylprogram varje dag för att kalkylera. Men att försöka göra datahantering och ta fram snabb statistik, det känns som att spika in en spik med en tång. Det går, men det tar för lång tid på grund av att det egentligen är fel verktyg. Och då ska jag berätta vad skillnaden är. Och en jämförelse är ganska... Det enklaste är kanske att ta först hur data ser ut. Det är det mest traditionella sättet som vi ser här, att det är aggregerat i ett kalkylverktyg. Medan traditionen för ett analysverktyg eller ett statistikverktyg är att man tittar på rådata. Då ser vi varje person på varsin rad med information. Personnumren ni ser här är då inte riktiga kan jag säga. Men sen kan man gå vidare med ett kalkylprogram och göra smarta uträkningar och kalkyler. Och det måste man ju då förstås själv veta vilka man ska använda sig av. Och till exempel få reda på skillnad mellan män och kvinnors medellön är jättesmidigt att ta fram. Att göra en kalkyl själv och räkna fram det. Medan i statistikprogram jobbar man med menyer så att man själv väljer då
någonting man vill göra, till exempel en tabell. Men det fina är att du slipper oroa dig för vilken formel du ska använda för de olika statistiska analyserna, för det håller den reda på. Och dessutom så har många av de här, nästan de flesta analyserna, de har redan testats fram sedan 1968, så de räknar rätt. Sen finns det en del organisationer som har krav att kunna dokumentera, och den möjligheten finns också i en hel del analysverktyg. Alltså dokumentera vad man har gjort. Så jag tänkte nu visa en demo över hur det kan se ut i analysverktyget IBM SPSS Statistics. Och det jag kommer göra är att visa en enkel sammanställning i graf eller tabell. Och det gör jag med några få knapptryckningar. Och sen kommer jag visa styrkorna, nämligen datahantering. För det vet jag att ungefär 70% av undersökningstiden går till att fixa till data. Men det är någonting som SPSS har satsat på, att dra ner den tiden från 70% till kanske bara 30%. Och sen kommer jag visa hur man kan spara ner sina kommandon och återanvända dem. Och sen även hur man exporterar sina resultat till ett annat format. Till exempel PDF eller PowerPoint. Så demon kommer gå, då kommer jag gå igenom detta. Och jag börjar med att titta på en Excel-fil som jag tänkte öppna, som består av personnummer, kön, ålder och löner och så vidare. Och som sagt, personnumren, de är inte riktiga. Den filen tänker jag öppna upp. Och då går jag över till mitt statistikverktyg. Och statistikverktyg överlag jobbar med kolumner. Hela kolumner. Istället för som i kalkylprogram jobba med celler. Och det är det som gör också att det går snabbare att jobba med stora datamängder inom statistikprogram. Jag öppnar filerna genom att gå till File, Open Data. Och sen väljer jag vilket format. Det finns en mängd olika format, till exempel Excel-format som man kan öppna upp. Och så väljer jag den filen. Och då finns det olika flikar att välja på. För det fanns det i den här Excel-filen. Jag väljer personalfliken. Och så låter jag det vara ikryssat att första raden i Excel-filen består av variabelnamn. Och då kommer de här variabelnamnen hamna högst upp i de här blåa titlarna. Och jag skulle vilja ta reda på nu varför en del har högre löner än andra. Så jag börjar med att göra en graf. Och det finns en mängd grafer att välja på, ser vi här. Det är både stapeldiagram, linjediagram, ariadiagram, pi, punktdiagram, histogram, high-lobe, boxplot och dual axis. Men jag väljer ett stapeldiagram som jag drar upp här. Och sen så finns det lite olika symboler beroende på vad det är för typ av variabel. Så att lön har en linjalvariabel. Så om jag drar den här linjalvariabeln hit till x-axeln så känner programmet automatiskt av att det ska vara ett histogram som presenteras. Så vi kan se hur snedfördelad lönen är här. Om jag går tillbaka till samma kommando igen och så istället lägger in kön som består av tre ringar, så förstår programmet att eftersom kön bara består av grupperna man och kvinna så blir det stapeldiagram istället. Men jag skulle vilja ha det uppdelat på lön, så jag drar över lön till y-axeln så att jag får medellönerna. Och då kan jag jämföra män och kvinnors löner och se om de skiljer sig åt. Och jag ser att männen har lite högre löner. Ja, men vad händer om vi tar med avtal, alltså vilken befattning de jobbar med? Då tar jag och drar upp en färgglad graf istället. Och jag låter faktiskt lön ligga i y-axeln igen så jag får medellönerna. Jag kan även välja annan typ av statistik här. Och så skulle jag vilja ha avtal med och kön i olika färger. Och då har jag möjlighet att se om lönegapet skiljer sig åt mellan arbetarna och tjänstemännen. Och det ser jag att män och kvinnors löner skiljer sig betydligt mer bland tjänstemännen jämfört med arbetarna. Det här skulle jag också vilja presentera i en tabell. Och tar och rullar över till tables, customer tables. Och här klickar man och drar också. Och drar över lön och även ålder som består av linjaler, så förstår programmet att det ska vara medelvärden som räknas ut. Och vill jag ändra på statistiken eller lägga till ännu mer statistik, ja, då trycker jag bara på den här knappen nere. Men kön vill jag ha med och avtal vill jag ha med. Och så klickar jag i. Och då får jag en tabell som visar först män och kvinnor och deras löner, skillnaderna och även medelåldrarna, men även arbetare och tjänstemän.
Men det har blivit som två separata tabeller i en. Jag skulle vilja fläta ihop kön och avtal. Så att det tänker jag nu först göra. Och då gör jag samma kommando igen och jobbar med ett läge som heter kompaktläget. För då kan man hålla reda på när man har väldigt mycket information. Och jag kan välja att lägga avtal till höger eller kön till höger. Så om jag väljer kön till höger, då ser jag att jag har fått kön längst till höger, uppdelat på arbetare och tjänstemän. Och kan då jämföra män och kvinnors löner bland arbetarna och sen bland tjänstemännen. Men eftersom åldrarna inte skiljer sig speciellt mycket från varandra här, så skulle jag hellre vilja göra om ålder från de rena åldrarna, så som de ser ut här ser vi, till att bli åldersgrupperingar istället. Och det gör jag från någon av de här två menyerna som handlar om datahantering. I datamenyn där jobbar man när man ska slå ihop olika datafiler eller kanske selektera ut en viss grupp, till exempel män mellan 25 och 35 år exempelvis. Men i det här fallet ska jag göra om min variabel ålder, så då väljer jag transform. Jag väljer visual binding, den tycker jag är smart. Och lägger in åldern och får upp en åldersfördelning. Och jag kallar den nya variabeln för åldersgrupp. Och då skulle jag vilja ha tre åldersgrupper. Så jag trycker på make cut points. Och väljer lika grupper med två brytpunkter, det vill säga 33% i varje grupp. Och får upp två band. Det här röda bandet, om jag drar i det, då ser jag hur den här siffran ändras. Och vill jag ändra till exempel en jämn siffra, det vill säga 40, så får jag alltså alla upp till 40 år tillhör grupp 1. Men de som ligger mellan 40 och 55, de tillhör grupp 2. Och för att få etiketter på det här så trycker jag på Make Labels. Och nu kommer jag se en ny variabel i mitt datafönster, så vi ska gå och titta på den. Den ligger längst till höger och den består av de här etiketterna. Och där har vi också en skillnad att här kan vi lägga på etiketter, men egentligen om vi trycker bort etiketterna så ser vi att programmet jobbar med siffervärden. Och det är också något som är unikt för det här analysverktyget, att kunna välja då att jobba med siffror och etiketter. Etiketterna är ju trevliga att få ut sen när man gör sina tabeller. Så att om jag gör om min tabell nu igen och tar bort ålder, lägger dit åldersgrupperna mellan kön och avtal, så ser vi att vi har fått mina nya åldersgrupper med etiketterna helt automatiskt här. Och kan jämföra män och kvinnors löner bland arbetarna uppdelat i de olika åldersgrupperna. Och det verkar inte vara någon skillnad bland arbetarna, men däremot bland tjänstemännen ser vi att män och kvinnors löner skiljer sig mer här bland de äldre. Det är nästan 10 000 kronor i skillnad där. Och då har jag visat hur man gör både tabeller och grafer på ett väldigt enkelt sätt. Och naturligtvis kan man göra lite mer avancerad statistik som korrelationer och regressioner också. Och tester, statistiska tester. Men jag tänkte lämna det och istället spara ner ett kommando. Hur gör man det? Om jag väljer Custom Tables här och klickar på Paste, så har jag sparat ner hela det kommandot med alla knapptryckningar. Och för att köra kommandot så markerar jag den här syntaxtexten och klickar på den där gröna tangenten. Och då kommer det ut en till tabell. Och sådana här syntaxfiler som jag har här, de kan man spara och återanvända. Så jag ska ta och öppna en sån syntaxfil som jag har gjort tidigare och som jag har kallat för min syntax. Och här är ju också faktiskt en form av dokumentation som väldigt många organisationer kräver. Så jag kan skriva den årliga rapporten här som ska göras så att mina kollegor i eftervärlden vet vad som ska göras. Jag kan också beskriva för varje kommando vad som görs. Sen för att köra det här så markerar jag och kör det. Men för att ni ska verkligen se att någonting händer, så tar jag tömmer hela mitt resultatfönster, det vill säga output. Och så kör vi den här syntaxen som jag hade här genom att markera allting och trycka på den gröna tangenten. Öppna hela filen och så får vi ut resultatet här. Och då har den gjort först två grafer och sen två tabeller. Och till skillnad då från i ett kalkylverktyg så ser jag att den jobbar med att få ut alla resultat i ett separat fönster. Till skillnad från i ett kalkylverktyg där allt resultat oftast kanske hamnar då i samma fönster som datat. Eller också väljer man själv det.
Nu skulle jag faktiskt vilja spara ner resultatet och dela med mig till kollegor. Och jag vill inte sitta och klippa och klistra varenda tabell och graf, så jag väljer istället att exportera resultatet till ett format. Och det kan vara PDF och det kan vara PowerPoint, Excel, Word och så vidare. Men jag väljer PDF här. Och sen så tar jag och exporterar den. Och då kommer resultatet se ut på det här sättet. Tabellerna och graferna kommer en efter en här. Så det var det som jag hade då tänkt att visa er i den här demon. Tabeller och grafer gjorde jag först och sen grupperade jag åldern och sen automatiserade jag mitt jobb och sparade ner mina resultat och slutligen exporterade jag allting. Och man kan gå vidare och göra en prediktiv analys precis som Länsförsäkringar gjorde som jag nämnde förut. Då har man kommit ett litet steg vidare för det finns andra praktiska användningsområden där ett statistikprogram eller data mining-verktyg kan komma längre. Till exempel avslöja viktiga faktorer som leder till missnöje eller identifiera människor som riskerar en brandincident eller välja ut ett urval av kunder för att kartlägga attityder. Men jag tänker koncentrera mig på det här. Och det är att hitta de människor som riskerar en brandincident. Och istället för att göra hundratals korstabeller som kommer ta alldeles för lång tid så gör jag en trädanalys som egentligen är tryck på en knapp, bestäm vad som är målvariabeln, det vill säga en incident. Och sen tar programmet ut de viktigaste faktorerna, vilket visar sig vara region, om de hade brandalarm installerat och om de var pensionärer. Så om jag följer den här förgreningen så ser vi att de som bor i väst, öster och söder och som har ett brandalarm och som är pensionerade, det är den grenen längst ner. Bland dem har vi 5,9% som har varit med om en brandincident. Men vi kan också se att de som bor i väst, öster och söder och som inte har ett brandalarm, där har vi 7,7%. Och de som bor i norr, där är bara 2,5% som har varit med om en incident. Och den här informationen kan man sedan använda sig av för att göra prediktiv analys och förutsäga vad som kommer hända. Så jag får tacka för att ni tog er tid att vara med på den här presentationen och välkommen åter.